Hej, ni är här igen. Ja, som alla är intresserade av vad som har hänt med amerikanska presidentvalet. Som alla vet, än idag, ja, så vet vi inte resultatet. Det kommer antagligen dröja ganska länge. Och det vi vet är att Donald Trump och hans team har nu lämnat in så att säga anklagelser mot motståndare för våldsbedrägeri. Vilket har jag förståelse för att på valnatten, alltså här i Europa så var det natten, så har jag faktiskt följt en hel del om så att säga röstberäkningen, va? Och det var mycket som tyder på att det kan vara bedrägeri. Ja? Och jag tar en exempel, bara för att ni förstår vad jag menar. Till exempel, jag följde en hel del om det här röstberäkning i delstaten Wisconsin och Pennsylvania. Ja? Så jag kunde se att antalet röster som Biden får och antalet röster som Donald Trump får, båda kurvan växte stabil uppåt. Va? Först var det väldigt snabbt och sen var det lite långsammare. Men hela tiden var det en differens, en delta, alltså en gap mellan Biden och Trump. Och det var helt tydligt att hela tiden Trump ledde med cirka 100 000, lite mer än 100 000 röster. Och då tänkte jag, här i hela Wisconsin finns ju bara ungefär drygt 2 miljoner valberättigade. Så om man leder med hela tiden. Alltså, när jag gick därifrån, då var det ganska mycket. Jag tror att det var 80% var ju redan färdigräknat eller någonting sånt. Så jag tänkte, ja, Trump vinner. Och gick och sov. Och när jag vaknade, då stämde det inte längre. Och vad som hände där, jag förstår det, att plötsligt av oförklarad skäl så har man stoppat beräkningen. Och sen ett par timmar senare så de ska börja räkna igen. Och då hände det, alltså rena mirakel, nämligen den här kurvan för Joe Biden, den gick puff inom ett par minuter. Det gick rakt upp. Och under samma period, Donald Trump fick 0 röster. Och hur mycket gick det upp då? Jo, 140 000. Precis räckte för att köra om Donald Trump. Alltså, jag har aldrig upplevt en sån sak. Och om någon kan ge mig en logisk förklaring att det inte är någon valbedrägeri, är jag mycket tacksam. Hittills har ingen lyckat. Så jag förstår att det kommer att bli en ordentlig rättsstrid i det här fallet. Och det här var bara en exempel. Det finns många, många, du vet, röster blir utbekastade och röster blir konstiga sätt att förklara och vara ogiltig. Någon har manipulerat datorer och maskiner, alltså massa valsedlar blir ogiltig förklarad. Och så vidare. Men det här valet tycker jag, när man liksom betraktar det hela, så tyckte jag någonting som är nytt i den amerikanska historien, kan man säga. Nämligen, det var ju otroliga motstånd mot Donald Trump i medier, inte hos folk. Jag tror att det är faktiskt de flesta amerikaner. Jag tror att det är flera amerikaner som röstar för Trump den här gången än för 4 år sedan. Men medien, 90% av alla medier var mot Trump. Och 100% av alla sociala medier var mot Trump. Facebook, Twitter, Google, allihopa. Hur kommer det sig? Redan före valet så spred de massa påstående att Donald Trump kommer att förlora, Biden leder i prognosen, leder med 12% enhet och så vidare. Alla är bara lögner. Ja. Eller så är de väldigt okunniga. Och sedan har de outrapportering om Trump. Bara om de säger någonting Trump, ni kan kolla själv.
90%, minst 90% av rapportering om Trump är dålig om Trump. Va? Det är otroligt. Och när jag frågar folk, kan ni peka ut någonting som Trump har gjort, inte bara har sagt, som tyder på att han är dålig? Ja? För det är viktigt att titta på vad folk gör. Snacka vackert, det kan alla. Joe Biden kan snacka mycket vackert, men vad gjorde han i Kina? Ja? Han sålde Amerika, kan jag tala om för er, delvis av amerikanska intressen till Kina. För att själv ska vinna miljoner från kinesiska kommunisten. Det är jag helt övertygad om. Och det rapporterar man inte. Vet ni att Twitter blockerade informationen som tidningen New York Post, som först rapporterade om skandalen av Joe Biden, hans korruption med kineserna, kinesiska kommunister i Kina. Så det blockerade av Twitter. De stängde deras meddelande. Ingen fick veta. Varför? Varför gör de så? De snackar också vackert. Frågade CEO av Twitter, då säger han också att han är för yttrandefrihet. Ja? Men titta på vad de gör. Att blockera New York Post meddelande, det är ingen handling av försvarande av yttrandefrihet. Det är raka motsatsen. Varför gör de det? Varför har de blivit så? Ni ska veta att den mäktigaste underkraften i vår värld idag, det är kinesiska kommunistpartiet. Tro inte att de inte har en finger i spelet. Ja, de är mäktiga, de har mycket pengar. Och dessutom har de sedan många år fört ett så kallat unrestricted warfare. Ja. Och hur det ser ut det hela då? Jo, det är så att de här sociala medierna, de är high-tech-företag. De är viktiga, de är mäktiga, som ni alla vet, de har mycket pengar. Och de är infiltrerade. Plus att de är lite likasinnade. Därför både KKP och Twitter och Facebook vill ha globalization, globaliseringen. Därför det gynnar dem. Och hur infiltrerar då KKP i de här olika företagen? Ja, ser ni? Ni vet att till exempel i den senaste styrelsen av Twitter så har det kommit en ny styrelsemedlem, en kvinna, en kinesiska. Och hon är en av världens ledande experter i AI, artificiell intelligens. Ja? Hur kommer det sig att det blir en sån nya styrelsemöte? Ja, du vet, aktieägarna har en del att säga till vem som ska sitta i styrelsen. Och jag kan tala om att många aktieägare är kineser. De officiellt är de som privatperson, men herregud, vem vet. Om de är ägare som en officiell säkert som en privatperson, men om de jobbar för partiet, det vet du inte. Det, ja. Och det som jag kan förstå, det är mycket möjligt. Så på toppen har de infiltrerat på alla dessa tech giants. Och sen har de på middle management också är starkt infiltrerade av kineser. Av kinesiska kommunister. Ni ska veta varje år studerar det 100 000 kinesiska studerande. Många av dem har blivit nu manager i Google, i Facebook. Jag känner en del av dem till och med. Va? Så, och de är partilojala. Och de är trojanska hästar i det amerikanska samhället. Så förstår ni? Med KKP i bakgrunden, i skuggan, va? Så förändrar man nu alla de här tech giants och traditionella medier och kapitalisten i Wall Street, ja? Och bildar en gigantisk, egentligen inte anti-Trump allians, det är anti-traditionella världar. Därför de hatar Trump, därför Trump ville försvara traditionella värden i Amerika. Trump säger alltid att vi ska hålla oss till konstitutionen i Amerika. Och vad säger konstitutionen i Amerika? Jo, everyone are created equal. Alla är lika skapade. Och
Det är viktigt med vår yttrandefrihet, individuella frihet och så vidare. Regeringen det är ett för att skjuta dessa friheter, se till att folk får det. Så, alltså, så mycket för idag. Ja, tack för att ni lyssnar på. Hej då.